Jag kan fortfarande känna känslan av att få inbjudan att gå på kurs på mitt första jobb. Jag kände mig utvald, jag kände mig betydelsefull. Jag är inte riktigt säker på att jag visste vad jag skulle göra där eller vad jag skulle lära mig. Men bara det att de hade valt mig att komma dit gjorde att jag kände att det här var viktigt. Jag kommer också ihåg mitt första budgetförhandlingsmöte tillsammans med Finansdepartementet när jag jobbade på Jordbruksdepartementet tidigare. Att få sitta där, strategierna gick varma, dialogen gick hög och där satt jag. Jag är inte säker på att jag själv visste vad jag skulle bidra med, men bara att andra trodde att jag kunde bidra och bjöd in mig gjorde att jag kände mig viktig. Att ha den känslan att komma ny till jobbet, det är det jag tänker starta upp den här veckan med. För den tillför så mycket energi. Att få vara ny på jobbet och få lära sig massa nya saker. Inte kanske riktigt säker på hur det ska sluta. Men bara att få inbjudan gör att man blir glad. Så se till att ha en riktigt bra och glad vecka.